mycket bara på den skärmen. Kommer det visa sen så är den släcks. Vad trycker du på skärmen? Så den är igång nu och när den kommer på en minut kommer skärmen bli svart. Då bara touchar du själva skärmen. Så den är inte släcks. Ja, du ser. So the
vi ha det så? Vill du ha din här? Då ska du ta riktigt. Sen kan jag göra någonting. Här är du jävligt. Och här är nu vad du tror. Man brukar aldrig tävla om vem som kommer att gå. Ja, ja, ja. Nej, jag visste inte detta. Vadå? Ja, det är McGregor, han är alltid här på utsidan. Sen du skår din höger, han slutar den så. Boom! Han skår tillbaka på mitt. Så han alltid har med ett avstånd, du skår din höger. McGregor, kändes som att han slutade där i början. Han hoppade runt. Det är så jag menar, som McGregor stämt. Han håller sig redo för att sparka, boxas, allt. På avstånd, spänt, hoppande. Han är redo för allt. Ja, den är fortfarande igång.